God morgon. Klockan är ett par minuter över 4 på morgonen. 17 september 2013. Och jag och några polare ska ut och jaga bock. Och ni får hänga med. Välkomna. Ja grabbar, vad är klockan? 4.43. Vad ska vi göra? Sitta och huggla i skogen. Varför då? Man gör det 17 augusti. Varför gör man det 17 augusti? För man inte har skjutit något 16 augusti. Ja, det är det. Ja, stämningen var hög på vägen ut, men när vi kom fram så låg vi mörkret fortfarande tungt över markerna. Och en lång väntan hade precis börjat. Nej, det blev ingen bock för oss den här morgonen. Men det blev det faktiskt för en annan i närheten. Så nu ska vi över till honom och kolla. Du, lite puls. Allt ser stor ut. Ja, men så där, tog jag upp kikaren och så hittade han inte. Vad fan är han? Jag letar som helvete bara. 12 gångers förstoring. Och så, ja men han är ju där. Och så lockar lite. Då kom han kom ju längs sprutspåret så. Ja. Och bara vände upp här. Så det är... Jag sköt han fan på 12 gångers förstoring. På 20 meter tror jag. Fan vilken tur det gick bra då. Jo, Thomas var ju med all rätt nöjd med sin bock. Men vi var ju sugna på att skjuta lite mer. Så vi tänkte att vi drar ut och skjuter lite duvor. Och väl där lyckades vi såklart få syn på en bock själva. Tyvärr så var det ju bara en duva som kom med på film. Men vad gör väl det? Det är ändå bockjakten jag var ute för att filma. Tyvärr så hade tornet vi hade tänkt sitta i blivit upptaget under kvällen från en annan jaktlaget. Men tack och lov så fanns det andra marker att titta på. Så vi gav oss ut en bit i skogen och tog en promenad. Thank you.
Efter en stunds ihärdigt lockande så bestämde vi oss för att ge upp på just den här platsen och begav oss vidare ännu längre bort till en annan plats där vi trodde att vi skulle kunna ha bättre tur. Nej, bättre än så där blev det tyvärr inte denna kvällen. Men bättre lycka nästa gång.